Vid vissa tillfällen kan vener utvecklas till åderbråck. Klaffarna i kärlen har då slutat att fungera som vanligt, vilket medför att blodet rinner tillbaka och samlas i benet likt en vätskepelare. Omkringliggande kärl fylls då med blod och slingrar sig. Åderbråck bildas ofta i benen under hudens yta och yttrar sig som synliga utbuktningar. De synliga utbuktningarna är vanligtvis kosmetiska symptomer av större vener vars klaffar slutat fungera.